undra, vem av er har superskarp hörsel? Jag! Så bra! Vem av er kan röra sig smidigt? Jag! Tummen upp! Vem av er kan bara vara? Jag! Bra du! För alla så behövs vi ju. Så kom ihåg, kom ihåg. Spara, speja, lyssna och lös. Mycket ordnar sig i ju. Ihop med en vän är du. Så kom ihåg, kom ihåg. Spara, speja, lyssna och lös. Mycket ordnar sig i ju. Ihop med en vän är du. Det finns ingen i hela vår värld som är likadär som du. Det finns ingen annan än jag som är maxidal, lurvig och glad. Detektivuppdrag nummer ett är att speja och spana runt om. Hur man hjälper varann och är vän. För alla så behövs vi ju. Med Maxida kan du prata och viska vad du önskar. Häng lyssnar alltid på dig. Med barnens hjälp önskar sig. Så kom ihåg, kom ihåg. Spara, speja, lyssna och